Så, lördag morgon, AIK Webb-TV står här tillsammans med succémannen Simon Götz. Får jag kalla det? Ja, jättegärna. Det är kul att höra. Hur upplever du själv? Det är mycket, många lovord och mycket skriverier om dig i de här matcherna som varit. Hur upplever du själv den första delen av säsongen? Första matcherna så kände jag med att känna på det egentligen. Sen när jag började komma upp nivå och började bli mer trygg med boll och med lagkamraterna, och det är så många nya också, så det har varit svårt att hitta varandra, men nu på senare tid så har det släppt lite, så det är kul. Vad trodde du själv innan säsongen startade med hur det skulle gå för dig själv? Jag hade inte jättemånga eller höga förväntningar på mig själv, men jag tänkte jag fokuserar på mitt och så försöker komma in i laget och hitta en gemenskap och så jobba efter det liksom. Du ser helt orädd ut på plan när du gör dina finter och går ifrån gubbarna precis som de inte fanns där. Ja, nej, jag kör mitt spel och mitt race liksom, och gör det jag känner att jag är bra på. Så om tränaren gillar det och jag får spela så är jag nöjd liksom. För lagets del då, hur hade du tänkt sett själv säsongen för AIK, hur det har blivit? Med de förutsättningarna vi hade nya i laget så var det egentligen ingen som trodde på oss. Så jag hade väl inte så jättehöga förväntningar heller. Men sen visste jag att om vi får ihop det, för jag vet att spelar materialet och det vi har, så skulle vi kunna gå långt. Och det har vi bevisat nu slutligen också. Men det gäller att fortsätta jobba nu, så får vi se vart det landar. Riktigt tajt i slutspelsträcket och i nedflyttningsträcket också. Men om man tittar på tabellen och med spelserien så är det fortfarande 30 poäng att spela om. Det är fortfarande 10 matcher kvar. Ja, det är många poäng och det är precis vad som ska hända. Vi kan både kliva högt upp i tabellen och vi kan sjunka ganska långt ner. Så som sagt, det är bara att trampa på och köra. Och så, alla matcher är viktiga. Så, ja. Nu fick vi en våg med 5 matcher i rad där vi vågade på pumpen mot Torén borta. Har ni smält den matchen? Ja, den har vi glömt. Flygresa i benen och ja, vi kommer inte upp i nivå helt enkelt. Många sjuka också. Så ja, mot Växjö imorgon så är det bara ladda om. Vad tänker du inför Växjö imorgon? Ett svårspelat lag. Vi hade inte så en bra match mot dem senast. Då var vi bort i Tibblehallen. Men de är lite aviga sådär. Så jag vet inte, vi måste vara på tårna och ladda ut 1000. Så då ska vi kunna ta dem. Återigen en stor match kanske för Simon Götz imorgon mot Växjö. 16:30 börjar matchen. Lycka till. Tack så mycket.